Det här är det bästa som finns. Publiken galen, vi krigar som bara den på banan och vinner på hemmabanan. Det bättre kan det ju nästan inte bli, förutom SM-guldet då. Men vi tar en match i taget här nu. 3 plus 2, 1 plus 3, 1 plus 0. Daniel Jonsson, Linus Nordgren, Jani Kukkola. 5 mål och 5 assister. FCHs första kedja lämnade sömnens ståsiga rike, vaknade som efter en kalldusch och plötsligt sprutade energin åt alla håll och kanter i tredje perioden. Ostoppbara var de. Det är väl vi som ska bära fram laget, känns det som. Så att, det är viktigt för våran femma att få igång det också, just speciellt nu när vi har en jäkligt tuff bortamatch till här mot Valen. Och komma in med en god känsla där är nog det bästa. Snacka om att ni kom igång. Ja, det blev leverans idag. Det var Danne var het och Janni. Vi spelade bra hela femman. Danne och Janni. Men du då? Som la fram boll på boll på boll och också satte en kasse i powerplay. Ja, det var skönt. Det är skönt att göra poäng. Det är det man vill göra. Så aldrig fel. Describe the feeling, the crowd, the atmosphere. Yeah, it was amazing crowd today, always in here. So it was for us like six player. Det är lätt att minnas den otroliga avslutningen. Det är lätt att glömma hur det såg ut i inledningen. Det fanns att klaga på. Ja, det var riktigt uselt första perioden när vi fick en utskiljning av Kent. Men den första och andra har nog aldrig sett något sur innan. Och jag var väl helt rätt också. Ofattbara individuella misstag igen. De måste bort till den femte och helt avgörande matchen. Ja, vi har inte råd, men det är inte en... Jag menar, nu vinner vi en kvart från trots vi har några individuella misstag här och där. Och det är ju starkt bara det, men tänk om vi får bort dem, då vinner vi... Utan problem, vi slipper göra så här spännande. Och nu är det en match kvar i den här serien. Och det vinner eller försvinner. Exakt. Vi vet att Falun är ett duktigt lag på hemmabanan. Och vi, självklart har vi respekt för dem. Men vi måste fortfarande vara ödmjuka och inte rusa iväg och tro att vi är bäst i världen här nu bara för att vi vann här hemma. Utan tillbaka till grunderna och jobba och tugga på.